Börsklimatet generellt, vad, vad kan man säga om det? Eh... Lite nervöst, kanske man skulle kunna ja. säga. Och det nu. Kom Hem kom med en bra rapport. Aktien stiger förmodligen, som vi gör här. Eh, I det stora hela så är det ju fortfarande väldigt mycket centralbankerna som mm. driver det här. Det har ju varit det här TINA-temat. There is no alternative. Det finns inget alternativ till aktier. Eh, nervositet kring vad centralbankerna ska göra. Märker vi sätter sig med en gång i, i börsmöret och förmodligen har vi en höjning från Fed och ser fram emot här i december. Mm. Det blir intressant att se vad som händer då. Kommer det lugna ner sig efter det? Lite är det alltså. När det är någonting som man har varit lite skare, ska det inte. De har hållit på välat velat så länge. När det är gjort, skönt. Då är vi av med det. Så visst mm. kan det finnas mm. en sån. Men om det är starten på något större. Om dessutom vi ser att ECB kanske inte kommer fortsätta trampa gasen i botten som de har gjort. Ja, då blir det nog lite nervöst. Lite spänt läge på börsen skulle mm. jag säga